Soda vatten. Garnera med ingefära och
6 deciliter Bacardi Apple, 2 centiliter lime cordial, 1 halv lime, 2 centiliter sockerlag, 6 mynteblad, sodavatten och äppelbitar som dekoration. Och då gör man så här. Muddla lime, mynta och sockerlag försiktigt i ett highballglas. Fyll glaset med krossad is, häll över Bacardi och rör om. Sodavatten och släpp ner några äppelbitar i glaset. Servera med sugrör. Och här har vi en klassisk Bellini, den kan vi också ta. Ingredienserna till den är 4 centiliter persikopuré. Sen torrt mousserande vin. Och det var allt. Häll puré i ett kylt champagneglas. Fyll upp med iskallt mousserande vin och rör om så har du en Bellini. Jag ska se vad vi hittar. De här alkoholfria. Saft och alkoholfritt mousserande vin. Häll 2 centiliter outspädd hallonsaft direkt i glaset. Fyll upp med kylt alkoholfritt mousserande vin och garnera med hallon. Och den här ser så bra ut. En alkoholfri lingon caipirinha. Du behöver 1 deciliter lingon.
centiliter socker och krossad is och soda vatten. Så då muddlar du alltså. Du krossar en deciliter lingon direkt i glaset. Mät upp och häll i en centiliter outspädd svartvinbärssaft och 2 centiliter sockerlag. Fyll glaset med krossad is, toppa med sodavatten och rör om. Så där har det blivit.